Right. Okej, jag måste se. Ska vi sitta så? It's good to hold things inside. At least that's what I tell myself. At least that's what I tell myself. But when Hej. I see your lovely Jag heter Danny Baldurson. Ett Simon. Ja. 20 år. Nej, 21 år. Åh, det är det. Okej, så Angel. Tjej. hold anything inside. Hur vill du göra såna där? Tog att Madame så extremt väl folkapop och jag ville ta versionen kvar inda så jag ville prova det och så började jag faktiskt spela. Okej, en special. Jag kommer till klackswitchen. Jag vet inte klackswitch. Jo. Jag hade det att shot of folk har tendens att vara också chatta för dem så är det en positiv ting. Till dem som ja. Här sker så så negativ ting. Allt pjör är negativt och vi vill ju bara runda att inspirera folk att glada. Det är Vegurin som skriver en sån Lucia Sanchez till mig att Vegurin fram till nog gayety. Jag vet inte vid om vad det mest men det är Vegurin fram. I thought the state of happiness faktiskt. Hade du det här manglar i Føroyum? Ja, alltså det manglar så att vi börjar alltid. Ta var det inte så nek positiv ting, men smått börjar folk verkligen. Vi gick ju då just där men det ser bra. And I can't hold anything inside. No, I can't hold Jag vet inte vad du säger. Jag vet inte vad du säger. En allt det var så jag kurs. Så kanske shit det där är inspirerande med möte. Så fem sitter det alltså. Jo, ordentligt det så kanske få lite stolar där. Det måste ska det. Ja. Kanske det. Kanske se. Jag kan inte nog möte och jag spelar också ett möte och här ofta när jag inspirerar låt. Boom. Åh! know that time. Kan man tycka att Jamie kan det bra? Jag har faktiskt bara kommit ut förrän. Pröva att se att det är drömt om man gång att färra turnéer i Nögnörlandet först. Så jag har bara kommit ut förrän. Det var de känner så där växer allt höj. Så nu också vet jag att Danmark får lite kört. Också störst. När vi är kommer till Amerika så ser vi Ja, det är Sean eller stan. Men jag vet inte hur vi kommer än. Det är väl rock vi nästa ganska. Ja, vi börjar först att göra enskan. Gör vi en sång som heter All Right? Nej, inte All Right. I'm afraid. Ja, I'm Afraid. Jag tänker säga man. Det är en sångare. Flöden Jakob. Så var det jag och Andreas. Det spalt konsert i Spanien så säger vi med. Den ena smaden ting kom på känd i Føroyum till om det ger en första sång. Säger jag okej. Så nästa dag så skriver jag en första sång. Det var som glad mig. Det var det sjuk. Hur stor procentfars du kan ta med era förskott? Hälften. Ja. Men nu ja, fjärden helt mest. Men nu är allt ensk. Allt annat just för här och vi vill ensk. Det är det general utanför er? Ja, för det. Det har stått många gott för utanför er för det förrest. Men nog för närmare om längst och det var så lätt att skriva ensk nu vet. Så men faktiskt om vi följer att en sång ska vara förskott så får vi köra bröd eller så får vi köra presshand längst. Så det är för nästa. Vi arbetar bara vid college. Jag är 20 grader. Men jag klarar att köpa bröd. Jo, det finns det. Jag klarar det väl. Så det ringer till er till januari så det är det mesta om sommar och hjälptöjer så det. Jag har alltid sjukt över att ta några färgen. Tog jag att det är öller ringt att komma
ut och ordentligt blir känter. Men så tar det börjar gänga så är det bara ordentligt. Så är det en större kabel som växer bara. Så det är ordentligt. Så blir det bara närmare och man får bara ordentligt näkvar på. Hur ser det känt i Føroyum? Ikke kjenner kjent. Det er kjent. Säg att han Johnny Stein att han kunde börja gänga vid havn och han lägger sig heviga. Det är nog cool. Det er nok sko, ja. Men jag hade inte att vi kände henne som John men men vi kunde inte gänga bara för och inte se det. Det är Sinter ska jag alltid ta mig för FK. Och skrev man en graf och tänker mynter och där tar man köper in ganska vanligt. Så det är sen sneddigt. Så köper jag på till det är det så till det ser übermensch eller är det bara ganska Det er ganske mycket for å få opp det. Och vad det halt det här. Ganska tydligt det tar upp då. Eller upp då. I dock till att vi tar ju där på vad status som att det är så cool såna grejer. Love you, please remember you and I. Ja. Ja. Det är fast något som går då. Nej, jag tror det. Det er ikke bra da, nei. Nej. Det är gott, faktiskt det är gott. Jag tror det. High five? Ja. Ja, det då. Kom for klagsgard lunch. Det var något intervju. Ja.